Hej, välkomna till veckans video. Idag så är det dags för ett nytt crafting-avsnitt. Det är lite, jag har varit förkyld. Så det kanske hörs på min röst lite grann. Men jag tror att det är ganska chill nu faktiskt. Jag har försökt att komma på, jag tror att det var lite mer än en månad sedan jag gjorde mitt senaste crafting-avsnitt. Så det är lite luddigt av vad jag har gjort sen senast. Vi får se, jag tar det som jag kommer på och, sen så, och vissa grejer har jag faktiskt inte här, för de är på väg till Örebro dit vi ska åka i helgen. Ja, det är lite luddigt. Jag kommer inte riktigt ihåg. Jag kommer bara ihåg att jag har sytt en massa grejer och stickat massa Felix tröjor och koftor. Så jag tror att det är det som är färdigt sen sist. Men om jag glömt bort så dör ingen av det. Jag kan ju börja med det jag har på mig, för det är faktiskt två stycken projekt som är färdiga. Dels är det den här Felix pullover som jag blev klar med i förrgår. Det som är lite speciellt för just Felix cardigan och Felix pullover är att den har en sån spetsdetalj här i raglanökningen. Eller raglanökningen är en spetsdetalj. Och just den här har jag stickat i en tråd Plötuloppi tillsammans med en tråd entrådig mohair från Mohair by Canard. Ett märke som vi har på jobbet. Och den är kort. Den är kort i modellen, alltså kroppad. Och ja, den är fantastisk. Den är grå. Jag kan skriva färgnumren på skärmen här. Som jag har använt mig av. Här ser man spetsmönstret lite mer. Och sen är jag också på min klänning som jag har gjort. Jag gör ju kanske typ en svart linneklänning per år, för att jag använder mina linneklänningar varje dag, eller mina linnekläder varje dag, och då använder jag svart ganska mycket. Så jag har liksom kanske två stycken som jag alternerar mellan, och sen så en som blir liksom väldigt använd och används kanske hemma mer, eller jag vet inte, görs om till någonting annat, eller ja, väntar på att göras om till någonting annat. Så jag har gjort den här svarta klänningen jag har på mig nu. Den ser ut så här. Det är två färdiga projekt som jag har gjort klart sen sist i alla fall. Ett annat projekt som jag inte har här, men som jag kan lägga in en bild på här. Det är min Felix cardigan som jag stickade på 5 dagar, tror jag. Det blev en liten mani. Jag blev besatt av mönstret och garnet tillsammans. Det var nämligen så att en dag när jag stod i affären och jobbade i garnaffären som jag jobbar på, så kom det in en kund till mig och pratade om ett annat garn, men hon hade också på sig sin Felix cardigan i en färg som heter Frosty Grass, vilket är den perfekta färgen. Det är min favoritfärg. Den är liksom grå, grön aktig typ. Det ser verkligen ut, och den har liksom lite stänk av vitt i sig också. Det är ju typ omöjligt att förklara den färgen, men den är perfekt. Och jag blev besatt, beställde 2 kakor Plötuloppi och började sticka på, alltså dagen efter. Och då var också min födelsedagshelg, så jag kallar den för min, eller det blev liksom årets födelsedagspresent till mig själv. Även om jag hade en massa andra saker att sticka på, så liksom klämde in den här i mitten någonstans. Men den stickade jag i alla fall på ett par dagar. Alltså jag stickade oket på en kväll. Det var helt sjukt. Den är dels väldigt rolig att sticka. Sen så är det ganska stora stickor. Och det blir väldigt fluffigt och luftigt och härligt liksom. Sen så behövde jag, till koftan behövde jag 157 gram av Plötuloppi. Och den stickade entrådigt med bara Plötuloppi. Och den här har jag faktiskt inte vägt det kvarvarande garnet ännu, men det blev ännu mer över på den här, för att jag stickade med 2 trådar. Ja, det är helt otroligt drygt garn, och jag kan verkligen rekommendera att testa det. Och det är inte sticksigt, vad jag tycker i alla fall. Alltså jag förstår att man kan tycka att det är sticksigt, men det är i alla fall mjukare än lättloopy. Jag har varit lite såhär, velat uppdatera min garderob lite grann, för att jag syr ju, det här året så har jag liksom som mål att bara sy att sy alla mina kläder som jag behöver, och då behöver man ju uppdatera den ibland, garderoben, och jag har velat, alltså jag och Sara Wallgren har en gemensam besatthet av
Sonde Flor. Om ni inte kollat in Sara Wahlgrens, dels hennes Instagram där hon lägger upp ganska ofta bilder och inspiration och på hennes projekt och sådär, men också hennes YouTube-kanal som heter Mrs. Wahlgren Makes. Den är helt fantastisk och jag är så glad över att vi har börjat prata med varandra senaste halvåret bara. Och hon var med på min punch needle-kurs och då, det var liksom lite så här startskottet för att vi skulle börja prata med varandra, och det har verkligen vuxit till en så fin vänskap. Jag är så glad att jag har hittat henne, för vi har verkligen samma stil. Det var faktiskt en kund till mig som frågade om vi var systrar. Och jag bara, nej, men tack. Men det är så fint att ha hittat henne som... Instagram är så fint på det sättet. Liksom. Men kolla hennes kanal, jag kan länka den här nedan. Men i alla fall så har jag hängt mycket på Sonde Flor. Det är ett danskt märke som syr linnekläder. Och det är också världens bästa källa för inspiration för mig och Sara. Men en av deras klänningar är röd. Och jag blev helt så här: jag kanske ska ha en julklänning i år. Och sen så kan jag ha den resten av året också. Men just att ha den, att ha en röd klänning på jul, det känns så himla festligt. Så nu, det slog jag, jag gjorde det helt enkelt. Jag sydde en röd klänning i lintyg från Stoff och Stil, som har öppnat en jättestor butik här i Göteborg, alltså i centrala Göteborg. De låg ju utanför Göteborg förut. Det finns en jättestor butik nära Fiskekyrkan här i Göteborg. Men i alla fall, så jag har sytt den här. Den är en vanlig linneklänning för mig då. Ja, den är öppen, alltså den har knappar hela vägen. Jag har sytt ihop det. Jag syr nästan alltid ihop mina knappplagg typ här, för att annars glipar det oavsett vad jag gör. Oavsett storlek och sådär. Jag måste kanske lära mig hur man just formar det området när man har lite större byst. Men det funkar bra så här ändå. Och sen så har jag öppen, alltså man kan knäppa upp här nere i kjoldelen liksom. Ja, så ser den ut. Den är väldigt röd, väldigt julig. Jag satte dit vita knappar för att jag hade ingenting hemma. Jag har ju varit sjuk och jag hade inget annat hemma. Men ja, vi får se om jag känner att det är lite för juligt sen med röda knappar, eller vita knappar. Och då kan det hända att jag byter. Jag kan ju bara byta ut dem mot någonting annat. Så det kanske jag gör efter jul. Vi får se. Vi fortsätter på sömnad. Men nästa grej är i alla fall en yllekjol som jag har sytt. Jag köpte tyg från Korps och det var en tunn badmall. Och jag har sytt den här för att jag har ett par yllebyxor som jag älskar. Som är verkligen helt fantastiska. Som jag använder några gånger per år när det är sådär riktigt, riktigt kallt. Eller när jag ska vara utomhus när det är kallt. Men jag hade liksom ingen yllekjol. Jag förstår inte riktigt varför. Matten gick inte ihop i mitt huvud. Varför har jag inte en yllekjol? Oklart. Så jag gjorde den. Köpte tyget och sydde. Det är en sån vanlig kjol med mot... Nej, inte motveck. Med såna veck. Jag vet inte vad de här heter. Knivveck? Nej, jag vet inte. Faktiskt. Strunt samma. Det är veck som går utåt. Från mitten och utåt. Och sen så på baksidan så har jag bara... Jag har ingen dragkedja eller så, utan jag har gjort den över som man liksom knäpper över så rumpan syns inte, och sen så har jag en träknapp med ett litet band där, och fickor obviously, såklart. Men jätteglad över den, och jag har också valt att inte folla den, för det är ull, det är valkad ull, så det är ingenting som kommer repa upp sig. Jag kommer inte heller tvätta den här i tvättmaskinen speciellt mycket. Jag sköljde av det faktiskt när jag fick det, för att det hade dragit sig lite. Så jag sköljde av det och hängde det rakt så att det skulle bli raka kanter. Men annars har jag inte tvättat det, och jag tänker att jag inte kommer behöva tvätta det heller. Kanske hänga ut det på vintern eller lägga ut det på snön. Lägga ut den på snön. Men den är jag jättenöjd med. Jag ser fram emot att kunna använda den i vinter. Den är typ mitt på baden lång, kanske. Jag har också vävt väldigt mycket. Det har varit väldigt roligt. Jag har vävt en halsduk till mamma. Som, om ni har sett min video om att väva på bordsvävstol. Eller rigid headloom. Så är det den halsduken som jag har gjort till mamma.
Och sen så har jag också vävt 2 halsdukar till och håller på med en tredje. Jag tänkte att jag inte skulle visa dem här, men jag blir lite sugen nu ändå. Den första ser ut så här. Den är en grön halsduk i Rauma finull som jag har vävt. Den ser väldigt Slytherin-aktig ut tycker jag. Det jag har gillat. Den har små fransar längst ner. Den har liksom varpen består av mörk, mörk grön. Och sen så är den ljusare i mitten där. Så jag har gjort en randig. Så den har jag vävt. Och och den här. Som jag har blivit helt besatt av. Och vill göra en till mig själv också. Alternativt kanske göra en filter här till oss. Vet inte riktigt än. Men de här är ju då tanken att jag ska sälja. Helt amazing. Och där, allting jag väver är i Rauma finull. För att det är mitt favoritgarn. Men de här kommer nog inte vara tillgängliga på, för försäljning på Instagram. Utan det här kommer vara till ett specifikt tillfälle. Som jag ska vara med på. Och sen så håller jag också på med en tredje. Orkar jag det här? Och så håller jag också på med en tredje. Allt är lika smidigt att visa sin vävstol på kamera. Så här. Ser den ut. Yes. Den kommer bli jättefin. Det är nog allting som jag har gjort de senaste veckorna. Tror jag. Alltså jag vet ju inte längre. Jag har ju också gjort en... Sen har jag också gjort en liten girlang av Mrs. Weasley-tröjorna. Jag gav ut ett mönster för ett tag sedan som heter Mini Mrs. Weasley Sweater. Och det är precis som det låter. Små Mrs. Weasley-tröjor. Och det är små Mrs. Weasley-tröjor som man kan sticka och ha som dekoration eller lägga på ett paket som liksom present. Eller så kan man... Ja, vad kan man mer göra? Man kan hänga upp dem i julgranen. Eller göra en girlang av dem, som jag har gjort. Och det var väldigt roligt. Det är alla Mrs. Weasley... nu ska vi se, det är nog alla... Och det är alla Mrs. Weasleys barn. Barns initialer på dem. Det är jag väldigt nöjd över. Den är väldigt fin när den lyser på kvällen. För jag har hängt upp den tillsammans med en liten ljuslinga. Då går vi vidare till... det jag håller på med. Och en sak som jag håller på med som jag inte har här för att den är i bilen. Det är Robins Islander tröja nummer 2. Den första blev ju lite för liten och min bror fick den istället. Men jag håller på med Robins nu och den sticker jag uppifrån och ner. Och jag har precis delat av ärmarna så jag håller på med kroppen. Och då känns det inte så oöverkomligt längre. Utan det känns ganska... Som att jag är ganska nära mål. Jag vet att det är en lång bål. Men det är också roligt att sticka det här mönstret. Så det kommer absolut gå i hamn innan jul tror jag. Stickas i ram och finull. I färg 403 och 414. Okej, över till saker som jag håller på med. Som jag faktiskt har här och kan visa er. Det är alltid lite roligare så. Det jag håller på med i sömnad är... dels den här klänningen. Som sagt så blev jag lite så här. Jag har inga saker i min garderob som inte är svart. Utan jag vill ha... Alltså jag fick en så här. Jag vill ha massa höstfärger i min garderob. Och jag köpte stentvättat linnetyg. Dels det här svarta som jag har på mig. Det är stentvättat. Men också det här tyget. Och det här visade sig vara exakt det tyget som jag har redan sytt en kjol av. Och använder och älskar. Så det känns väldigt gött. Och den är ju som ni ser väldigt snart klar. Den behöver bara en dragkedja i ryggen. Och den behöver follas. Och sen så ska jag också sy i de här. Jag gör alltid sådana infodringar på mina klänningar. Så att man inte behöver folla in liksom. Utan att man syr så här. Så jag ska sy ner dem. De brukar sy ner för hand. Så att de ligger still. Och inte liksom viker ut sig. Men den är jag alldeles strax klar med. Det blir väldigt trevligt att ha en sån höstig klänning. Den passar också väldigt bra till den här gråa tycker jag. Nu syns inte det på bild. För i bild så blir den väldigt mycket mer rosa typ. Den är mer... Ja, jag vet inte. Den är rostfärgad. Svårt att visa på
på kamera. Stopp. Yes, någonting annat jag håller på med är en mössa till Robin. Han frågade om jag kunde sticka en fiskare, nej inte fiskemössa, heter det så? Hipstermössa, hipsterluen till honom. Så det håller jag på med just nu. Jag stickar i 2 trådar Highland Wool från Isager. I den mörkaste grå färgen typ. Det blir väldigt trevligt. Det är mysigt att sticka i. Det är en bra stickning att bara ha när man sitter och pratar med folk. Eller när man kollar på en serie som man verkligen måste fokusera på. Och sådär. För det är bara 2 rätta, 2 aviga. Och jag har väl kommit en ganska bra bit. Han vill ha en ganska kort. För den ska sitta liksom uppe på. Så. Ni vet, sotarmössa-style. Så jag har kommit en ganska bra bit, tänker jag. Ska vi börja minska om ett tag. Men det ska vara dubbelvikt. Längst ner också. Så det är väl så här kanske. Ja. Men den blir säkert fin. Den mönstret är ju då Petit Knits. Hipsterluven. Så det, ja, det är inte så mycket att orda om. Det är mest bara att sticka på. Sen så någonting som jag håller på med som jag inte har kommit jättelångt på. Men som jag har i alla fall klippt ut delarna till. Som ni kommer få se här. Det är den här. Det är en kjolväska, tro till dig. Eller det kommer bli en kjolväska. Jag har klippt ut delarna till den och har börjat spåna på vad jag ska göra för broderi. Det kommer nog vara ganska ganska lugnt broderi. Alltså inte så mycket färger och inte så mycket, liksom, mycket broderi. Men en del i alla fall. Och sen ska jag sätta ett kantband runt, tänker jag. Och sätta ett band runt öppningen här också. Jag har velat ha en kjolväska så himla länge. Men har liksom dragit tillbaka lite av att folk kanske... Alltså jag tänker att folk kanske tycker att det ser konstigt ut. Eller att, så här, att man är bakåtsträvare, you know. Men till slut så tänkte jag att... Nej, jag skiter i det. Och tänker att folk får tycka vad de vill om mina kläder. Så jag tänker göra en kjolväska ändå. Nu måste jag byta batteri på min kamera. Såg jag. And we're back. Jag har bytt batteri i kameran. Nästa projekt är ett projekt som jag inte har stickat på ett tag. Men jag vill ha den klar. Jag är väldigt taggad på den. Och det är min flättröja. Svensson Sweater. Hej ja. Svensson Sweater for Her. Och det är ju då samma mönster. Alltså flätmönster som Robins tröja som jag har stickat till honom. Men liksom anpassad för kvinnor då. Så här ser den ut. Här är ärmen. Ja. Den är ju jättefin. Och jag kommer absolut använda den mycket. Oj. Kaos. Och jag har till och med stickat båda ärmarna. De är färdiga. Och jag har börjat på kroppen. Jag har också testat den tydligen. Så jag är liksom på god väg. Och känner att det här kommer absolut... Jag har till och med börjat... på flätmönstret. Det är lite sjukt. Men absolut. Jag kommer göra klart den här. Frågan är om det kanske blir nästa år. Eller om det blir i år. Det hade ju varit väldigt, väldigt fint att ha den till jultid. För att en vit flättröja till den här röda kjolen. Eller röda klänningen till exempel. Det hade varit väldigt fint. Jag prövade den röda klänningen tillsammans med den här igår. Och jag ser verkligen ut som tomtemor. Vilket är dreams. Come true, helt enkelt. Men ja, den här vill jag absolut göra klart. Och den är ju helt klart ett pågående projekt. Men vi får se om den blir klar i år eller om den blir klar nästa år. Men den är jättefin. Och det är också visjögarn, vitt visjögarn. Som också tänker så här, om jag spiller saker på den och den blir den är ju vit, obviously. Men om den blir jättesmutsig, då kanske man kan skicka den till någon som vet hur man färgar och be dem färga den i en fin nyans. Typ, säger jag så här, jag gillar de här nyanserna. Kan du hjälpa mig? Så, ja, det kanske går. Eftersom den är vit. Ja. Fint, fint. Ett annat pågående projekt jag har som jag känner jag måste ta tag i lite igen är ett broderiprojekt.
Och det här är ett projekt som jag gör tillsammans med min kollega. Alltså inte just samma duk då, men vi gör en likadan duk var. Och det är den här. Jag vet inte om jag har tappat bort min nål. Har jag det? Det var inte så bra. Ja, jag har fler nålar. Men den ser ut så här. Den är en fyrkantig duk med en rund cirkel i mitten. Eller ett runt broderi i mitten. Jag har gjort ungefär en fjärdedel, skulle jag säga. Har kommit på god väg. Tycker att det är väldigt roligt i perioder att sitta och brodera. Så det här är, kedjestygn och... vad heter det nu då? När man fyller i. Ja, det är i alla fall två sorts... egentligen ska man sy självstygn. Men det gillar inte jag att sy. Så jag syr kedjestygn. Yes! Sen så är det ett hemligt projekt här i också. Som kommer bli en egen video någon gång. Så den får ni inte se nu. Men det har ju med broderi att göra. Kan jag ju avslöja. Ja, är det mina pågående projekt eller? Jag har ju också min gula tröja, klänningströja och klänningskofta och min flättröja i lätt loopy. Jag tänker inte visa dem nu för de ligger och vilar just nu. Så det hade varit en lögn. I och för sig, den här flättröjan var också en lögn i så fall. Men man kan ju ljuga lite, men inte alldeles för mycket tänker jag. Till lite framtida projekt eller saker som jag vill göra eller garn som jag köpt till projekt. En sak som jag är jättesugen på att sticka, det är en tröja av det här garnet. Och det här är Varde från Hillesvåg. Det är en norsk pälsull. Och Robin köpte det här, exakt det här garnet, exakt det här färgbadet i somras när vi när jag jobbade i Arvika och han var där med mig. Då köpte han det här garnet och stickade en tröja till sig själv på en vecka. Men då gjorde han det i exakt det här garnet, i det här alltihopa. Och då köpte han en och en halv härva för mycket. Så han fick över en och en halv härva, eller typ 1,8 eller någonting där. Och då tänkte jag att jag vill också ha en tröja i det här garnet. För det är helt fantastiskt. Jag har faktiskt snott hans tröja och använt den väldigt mycket under hösten nu. För att den är så himla mysig och fin. Och jag älskar garnet. Det är fantastiskt. Så då mejlade jag till Arvikas garnaffär. Lydias heter de. Och frågade, hej, har ni kvar någonting av det här garnet i det här färgbadet? Det hade de. Så jag köpte två härvor till. Så då har jag tre, nästan fyra härvor av det här garnet. Och han använde sex härvor tror jag. Så det kommer räcka, absolut. Så nu har jag de här tre plus ett påbörjat som ligger där borta. Och jag vill sticka någonting. Jag vet inte vad jag ska sticka i det dock. Jag vill, alltså han stickar en väldigt enkel tröja. Utan krusiduller liksom. Jag funderar på om jag ska sticka en väldigt slät tröja. Alltså en fin, slät, bara enkel tröja. Men jag har väldigt mycket sådana. Så det kan hända att jag stickar en Wild Posy. Från Bee Mandarins. Kolla henne på Instagram om ni inte har gjort den. Hon har ett helt fantastiskt flöde. Men det kan hända att jag stickar den i det här. För den har en sån fiskbensmönster över hela. Jag tror att det är Wild Posy. Jag vet inte, det är en ljus och mörk som är liknande. Jag tror att jag vill göra den utan blommorna. Jag vill ha den... Nej, jag vet inte. Jag kommer inte ihåg. Men någon av dem i alla fall. Och det kan ändå att jag stickar det i det här. Det är fantastiskt garn. Färgen heter rödgul 2122. Det är magisk. Mm. Så den står absolut på önskelistan. Sen så vill jag ju såklart sticka mer i plöteloopy. Men jag måste backa lite till mig själv här. Och jag tänker att jag ska sticka en tröja till Robin i plöteloopy. Och då enkel tråd tror jag. Plus någon följetråd. Ja, någonting annat. Inte mohair kanske. För den blir ändå ganska luddig. Men kanske den här entrådiga mohairen istället. Faktiskt. Någonting annat jag vill göra i framtiden är att spinna mer. Jag hade ju en liten spin revival i och med att jag hade en kurs. För ett tag sedan. Och då, när jag hade den kursen så hade en av mina deltagare med sig Jämtlands ull som hon skulle spinna. Och jag snodde lite och spann också.
Med tillåtelse förresten. Och sen så fick jag förresten det av henne, för hon gillade inte den färgen. Vilket var så himla gulligt, jag blev så himla glad. Och jag köpte också fler av det här garnet. Eller av dem, av den, av det förgarnet. Jag kan hämta, jag ska visa. Den här fick jag av henne. Och jag köpte också två till faktiskt, för att kunna spinna mer. Men då ser det ut så här. Det är helt fantastiskt att spinna av. Det går så snabbt på spinnrock, för att det bara, det är ju ett förgarn liksom, som man bara spinner. Och det här är Jämtlands ull från Yarns & Barns. Och det är helt otroligt mjukt. Alltså jag förstår inte var det här fördomen kommer om att svensk ull inte ska vara mjuk. Alltså fin ull och Jämtlands ull är ju typ det alltså det är så mjukt. Jag fattar att många gillar merinoull och sådär, men Jämtlands ull är ju som att ha jag vet inte vad, någon sorts hundvalp på sig. Det låter jättekonstigt. Men då prövade jag faktiskt att spinna en tråd av den här, och sen så spann jag en tråd av angora fiber som jag fick av farmor för länge sedan. Och som inte jag har spunnit upp allting än. Men jag håller på. Och det är ju också helt otroligt mjukt. Och sen tvinnade jag dem tillsammans. Och det blev typ den finaste härvan ever. Den har en så fin aura och gloria. Och den är så mjuk. Så jag tänker ju då att jag ska spinna mycket av det här. Och sen kanske sticka en tröja. Jag vet inte, jag passar inte riktigt i den här färgen kanske. Men, eller en halsduk kanske. Jag vet inte vad jag vill göra av det. Eller så sticka en sån hemmatröja av det. Det skulle jag också kunna göra. Men jag vill i alla fall spinna upp de här. Och tvinna dem tillsammans med en argora tråd. För det är så mjukt. Så det vill jag också göra i framtiden. Jag kommer inte ta med mig spinnrock till Örebro. Men jag tror att jag kommer ta med mig min vävstol faktiskt till Örebro. För jag planerar, jag och Robin planerar att vara ledig från den 22 december till typ den 5 januari. Det ska bli otroligt skönt. Jag fick ingen semester i somras, eller inte så mycket i alla fall. Så det ska bli så skönt att bara hänga i Örebro och chilla och slöjda massa. Det blir jättekul. Vi går över på vävning helt enkelt. Någonting som jag vill göra är ju att väva mer halsdukar och kunna sälja fler. Det skulle vara jätteroligt. Men jag har också tänkt att jag ska väva en filt till. För jag har ju jag gjorde ju en filt för flera år sedan. En grå i fyra olika grå nyanser. Som jag älskar. Den är det mysigaste och den är jättetrevlig att ha i soffan och sådär. Men jag tänker att jag vill ha en till och jag vill ha, alltså jag vill ju helst ha typ 5 stycken. Det hade ju varit drömmen. Jag vill också kunna erbjuda att ha hemvävda filtar på vårt bröllop. För vi kommer vara i en kvarn. En gammal kvarn. Så det blir något kallt på kvällen. Och då tänker jag att då hade det varit fint att ha liksom ett hörn. Med några hemvävda eller hemstickade filtar. Det hade varit så himla mysigt att kunna erbjuda det. Så då tänker jag att jag ska väva i alla fall en. Kanske till och med 2 filtar i år. Eller nästa år. Och då mitt första projekt, filtprojekt, blir i alla fall i de här färgerna. Kanske inte någon som blir överraskad över det. Men det här är ramafinull. Och det är 3 olika orange, röda nyanser. Jag tror att jag kanske ska göra så här till och med. Nej, då ser man ingen skillnad. Men jag ska ha i alla fall, jag tror att jag ska ha en till röd också. En som är lite mer röd. Eller mörkare, jag vet inte. Men alla ramar är ju fina. Det är bara att plocka och så blir allting fint. Yes. Sen filter här och sen så tror jag faktiskt att det blir en filt i det här beige-bruna konstellationen också. Den här. För det är mörkbrun, mellanbrun och nästan ljusbeige typ. Det hade varit så himla fint. Sen utgår ju den här färgen snart ur deras sortiment. Vilket är helt sjukt. Jag förstår inte hur de kan ta bort den här bruna färgen. För den är den mest perfekta bruna färgen. Det är den som jag stickat min Lunenburg i också. Den är liksom kallbrun. Ja. It's beyond me. How they can do that. Men det kommer jag i alla fall väva en filt i den här. Och sen så är den beige, tror jag. Sen fick jag på min födelsedag. Jag vet inte om jag pratat om det här i min förra crafty. Det kanske jag gjorde.
vet inte. Men jag fick i alla fall garn av Robin i födelsedagspresent. Och någonting som jag verkligen önskade mig. Det är Twinny och Isager silkmohair. Och de här två ska bli en October sweater. Och jag tänker att jag ska göra en provlapp snart. Men de, jag tror att det blir jättefint. En av mina kompisar Nelly, hon stickar en October sweater just nu. Och den är så fin. Alltså, verkligen. Och hon använder de här kombinationerna av garn också. Det finns så mycket projekt som jag vill göra just nu. Och det är så mycket inspiration. Och det är så mycket... Ja, det går inte att tygla sig nästan. Och hösten är ju alltid jättemycket inspiration, tycker jag. Det går ju inte att... Alltså, hela naturen är fylld av färger som man vill sticka och sy och väva och allting, liksom brodera och massa sånt där. Så det är svårt att hålla tillbaks skaparglädjen, liksom. Vilket man inte ska. Det är ju dumt att hålla tillbaka det. Ja, jag svamlar nu för att jag har det hemma i flera dagar. Och Robin har jobbat, så jag har varit själv. Och så har jag typ bara stickat eller vävt och kollat på vänner, vilket är ju fantastiskt också. Men samtidigt sjuk, vilket är ju svintråkigt och asjobbigt. Nu är jag i alla fall nästan frisk. Det enda som är kvar är att jag är lite täppt i näsan, som man kanske hör. Tack för att du kollade. Det var allt jag hade idag. Det blev ett långt avsnitt, även om jag tänkte att jag skulle hålla det kort idag. Det går ju typ inte att hålla det kort. Men hoppas du gillar det, och vi ses igen i nästa video. Ha det så bra. Hej då.